Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Och idag ska vi öppna en superfavorit. Det här är nämligen Hudotekets adventskalender 2024. Och adventskalendrarna för renodlad hudvård, eller så nära renodlad hudvård som man kommer komma, tänker jag, blir mindre och mindre för varje år. Och nu när Skin City och sånt inte finns längre, så tror jag absolut att ni vill se det här. Hudoteket är ett företag som är baserat i Jönköping. Det är från början en hudvårdsklinik som sen har, vad ska man säga, växt till en egen webbshop och så. Och jag personligen tycker jättemycket om Hudoteket och handlar där väldigt, väldigt ofta. Och de har haft kalendrar de senaste åren. Och i år har jag fått den här av dem innan lansering. Här är en liten spoilerbook för att jag ska kunna öppna den här för er. Och jag är såklart sjukt taggad. Det här är samma koncept som de har haft i flera år. Jag tror de har haft mörkgrön var förra året, sen har de haft en svart. Och sen minns jag inte mer. Har de inte haft en blå något år? Jag vet fan, men den här röda, det är nog min favorit hittills. Alltså jag måste ändå säga det. Den är helt sinnessjukt vacker. Så idag ska vi öppna det tillsammans. Och jag har fått den här Hudoteket, och jag har också fått utav Hudoteket en att tävla ut till en utav er. Det enda ni behöver göra för att tävla om ditt eget exemplar står ner i min beskrivning. Det är väldigt simpelt här i kommentarsfältet på YouTube, och du kan liksom inte göra fel. Man får tävla hur många gånger man vill på samtliga av mina kalendertävlingar. Och jag drar en vinnare för alla tävlingar på YouTube. Det står exakt här nere, men jag drar alla samtidigt, så ni kan ha en chans att vinna den här. Och I'm very excited. Utöver det så har jag också en reklamlänk till Hudoteket. Det betyder att det är en länk här nedanför under videon, att om ni vill handla den här adventskalendern, så kan ni helt enkelt göra det via min länk. Och då får jag några kronor varje gång ni handlar, och det gör mig väldigt glad. Och ja, en annan sak som jag älskar med Hudoteket varje år är att jag behöver inte leta. Vi börjar här och sen kör vi hela varvet, och det gör mig så glad. So excited! Och jag gillar verkligen Hudotekets kalender. Den har varit superbra för hudvårdsnörden i många år. Så jag förväntar mig stordåd. Jag hoppas att de har lyckats bra i år. Nu hörni, hoppar vi in i den här videon. Glöm inte bort att prenumerera, lämna en liten tumme upp, och glöm inte bort att lämna en kommentar med vad du tycker. Nu öppnar vi lucka nummer ett. I lucka nummer ett så har vi en baby ifrån Filorga. Det här är Filorgas Oxygen Glow Mask. Hela Oxygen Glow-serien är väldigt lystergivande. Det är mycket fokus på just det. Att huden ska må bra, och att huden då får fin lyster av att den mår bra. Och den här är super super trevlig. De här Filorga travel size produkterna, det är ändå 15 mil, så den är inte skitliten. Men de har vi ju ändå fått genom åren, kan jag säga. Alltså du vet, jag gillar Filorga, men det är också typ av så här, give me something new. Men jag tror att jättemånga av er skulle älska den här, så det är en bra produkt att ha i kalendern. Vi fortsätter direkt till lucka nummer två. I lucka nummer två så tror jag vi har Medicate. Jajamän! Medicate är ju, jag pratar om det varje gång, ett av mina favorit hudvårdsmärken när det kommer till lyxig hudvård. Och micellärmusset är ett rengöringsmos, och den är så jävla trevlig. Alltså på en nivå. Det är ett mos som kommer ut då, som du sen sköljer av med vatten. Lämnar ingen hinna, men lämnar inte huden strippad. Den tillför så mycket till huden. En otrolig rengöring. Tar också bort smink bra om man inte vill ha flera rengöringar. Jag kan inte riktigt säga om den tar bort typ så vattenfast mascara, liquid lipstick. Men om du har typ så, du vet, bara lite, du vet, lite bas, lite läppglans, lite vanlig mascara, inga konstigheter, det tar bort det. Och den är super super trevlig. A very good choice av Medicate. Lucka nummer tre. Där har vi ifrån Sanchoise. Jag kan inte uttala detta. Varje år är samma sak. Jag måste gå en franska kurs om jag ska fortsätta med det här yrkesrollen. Det här är från Sans Sushu. Jag tänker inte ens försöka. Och det är en fullstorlek. Det är deras Illuminating Pearl Eye Care. En 15 ml ögonkräm som har en cooling metal. Ooh, we love those. Lite kylande ögonmoment. Very nice. Det här märket är ju ett riktigt, riktigt nice märke. Och det är tyskt om jag inte missminner mig. Very nice. Lucka nummer fyra. Här har vi en liten hårvårdsprodukt, which we like. Det här är True Soft Argan Oil ifrån Maria Nila. Alla märkena som är i den här kalendern finns för övrigt hos Hudoteket, vilket är faktiskt helt otroligt. Det här är Argan Oil oljan ifrån Maria Nila. Den här luktar ju helt vansinnigt gott. Jag pratat om det innan, att
Nej men alltså den luktar så gott, jag undrar varför man lagt i den här liksom. Men det här är en ganska lätt olja. Och jag använder olja som har ganska så här fint hår och blir väldigt lätt flötig och så. Det har redan blivit här, tvättat håret i morse liksom. Du vet, för att separera lockar och så, för att få glansen. Speciellt nu när mitt hår är, det är ganska länge sedan jag var hos frisören. Och du vet, hela sommaren och så. Den bara ger tillbaka lite umf och liv till håret. Jättefin produkt. Och som sagt, om det är någon som går förbi en Argan Oil från Maria Nila, lukta på den. Det luktar så jävla gott. Vi fortsätter, lucka nummer 5. Ni vet ju hur mycket jag tycker om Dermasutic. Det är inget nytt. Och det här är deras Regensutic, har vi fått en 15 millar ifrån. Och det här är ju deras typ väldigt... det är peptidfyll, väldigt återfuktande dag. Eller det är 24 timmars kräm. Du kan använda både morgon och kväll om du vill. Som har både vitamin C, E, nu ska vi se här, jag kanske till och med kan läsa, men det är ju peptiderna som är grejen i alla fall. Och så är det då hyaluronic acid och shea smör i. Den är inte direkt oljig eller fet så, men den är väldigt rik, otrolig produkt till hösten. Och ni vet ju redan att Dermasutic är ju chef's kiss. Jag kan bara säga det, när K-Sutic från Dermasutic kom i en lucka, i lucka nummer 24, jag minns inte ens vilken kalender det var, då höll jag på att kissa ner mig. Enough said. Lucka nummer 6 ifrån Biodroga. Och det är också ett sånt här sjukt, sjukt effektivt och bra hudvårdsmärke som många säkert känner igen från behandlingar och så. Det är deras skin booster med 3% CBD-komplex. Så det ska vara väldigt reparera huden och väldigt lugnande och sådär. Och det står att den är helt fragrance free, vilket jag vet att många av er tycker om när jag nämner. Har inte testat, jag testat, oj. Jag har testat en del från Biodroga, jag vet inte hur man säger det riktigt. Men inte super mycket. Så, men jag har inte testat det här. Men allt jag har testat har jag tyckt om. Which is pretty impressive. 7. Åh, en liten snailis. Vi har det från Benton som var en av de första märkena som verkligen slog hårt på det där. Ni vet, snigelslämmet. Och det här är Snail Bee High Content Essence. Det är alltså Snail Essence som ska återfukta, lugna, reparera huden. Riktigt trevligt. Jag har pratat väldigt mycket i år om att mycket hudvård i adventskalendrarna är så exfolierande, retinol. Och jag trodde liksom att vi hade släppt det lite. Och det känns som att hudoteket, they have got the memo. Vi ska lugna, vi ska reparera, vi ska stötta, vi ska ha det bra. Jävligt nice hudvårdsluckor hittills. Och arganoilen givetvis. Ifrån By Terry har vi i lucka nummer 8. Och det här är By Terrys mini i Brightening CC Serum. Och det här är en sån här, ett serum som har väldigt mycket kosmetiska liksom extra. Det är en primer, det är en glowing bas som ger en otrolig lyster. Men också tillför mycket näring via hudvården. Superfavorit från By Terry bland många. Med all förståelse. Finns i olika färger, men vi har fått en ljusare. Som är i, nej den är inte ljusast, men det är Apricot Glow som är en av de ljusare. Kan jag säga. Okej, hur känns det hittills? Känns det bra? Känns det dåligt? Jag tycker att det känns bra. Lucka nummer 9. Vi har ju då, alltså jag nämnde det här nu varje gång vi får en vitamin C-produkt, men jag har pratat om det förut. Det finns en del vitamin C-produkter, alltså jag är inte ett big fan av vitamin C-produkter, men det finns en del vitamin C-produkter som definitivt är värt den dyra prislappen. Det här är en av dem, och då menar jag inte att det är värt det på det sättet att ni behöver sälja er en njure för att köpa den. Men om ni har en slant över och vill ha ett bra vitamin C-serum, och då menar jag en slant, så menar jag en slant, så tycker jag definitivt att man ska ge in på det här. Det är SkinCeuticals CE Ferulic. Och det är en 15% lascorbic acid och 1% alfa topper, som jag inte kan uttala. Det här är ett vitamin C-serum och vi har fått en stor storlek alltså. Den här kommer räcka så länge. Alltså, jag tror aldrig att jag har sett en så här stor. Alltså det är en 15 mil. Jag visste inte, jag tror inte, alltså jag tror inte. Jag kan inte prata. 30 millan är fullstorlek och det här är ett riktigt lyxmärke. Jag skulle säga att jag har testat mycket vitamin C-produkter på marknaden. Jag säger det igen. Acacias vitamin C-serum. Sunday Rileys vitamin C-produkter. Medicates C-tetra. Och SkinCeuticals CE Ferulic. Ska ni slänga pengarna på ett vitamin C-serum så är det något av dem. Det här är det crème de la crème. Jag skulle säga att den är dyrast av alla. Men om ni gillar vitamin C och en kompis kanske köper den här, eller ni själva och så, se till att lägga händerna på den här. Inte stjälare då, utan ni kanske kan trida. Otroligt vitamin C-serum. Q.
kul med 15 mil alltså. De brukar komma i så baby baby. I lucka nummer 10 så har vi en sheet mask från Enomi. Och det här är också ett märke som jag tycker väldigt väldigt mycket om. De vet vad de gör. Det här är ett sån här klassiskt, ni vet, jag brukar kalla det franskt pharmacy-märke. Men det funkar verkligen. Det här är hyaluronic masken och det är en återfuktande lugnande mask. Jättetrevlig. Hela märket är väldigt trevligt. Det som jag tycker är tråkigt bara är att det ser verkligen så väldigt franskt pharmacy ut. Så det är inte så roligt att ha på hyllorna tycker jag. Men man är ju bra fåfäng med sånt. Och jag vet att vi är många som är det liksom. Jävligt trevlig sheetmask. I lucka nummer 11 så verkar vi ha två saker. För det första så har vi en sån här liten massage från biblioteket. Men vi har också, och den här vet jag är så jävla populär. Jag använder inte den här typen av produkt jättemycket, men jag vet att den går åt som satan på biblioteket. Det här är deras cleansing sponge. Och det är alltså en naturlig sponge eller så. Eller jag tror att den är naturlig, eller spelar det någon roll, men det är liksom en rengöringssvamp i två steg som du kan använda med din rengöring. Går ni någonsin på hudvårdsbehandling och sådär, så är det stor chans att en hudvårdsterapeut kommer att använda sådana här typer av produkt. Väldigt effektivt utan att liksom slita på huden. We like that. Kul med en liten extra grej också tycker jag. I must say. Är vi på halvvägs snåret? Det är vi. Lucka nummer 12. Där har vi lite mer K-beauty. Och jag vill säga det att Claire's Supple Preparation Unscented Toner är ju en av marknadens absolut bästa fuktserum. Folk älskar den, är besatta den. Jag tycker att den är bra. Ni vet att mitt favoritfuktserum är ju Dr. Circles Hydral Reduce. Det är också K-beauty. Jag tycker att den är så bra. Det finns så mycket bra toners, ansiktsvatten på marknaden. Men Claire's satte ju verkligen den här typen av produkt på marknaden. Alltså ett tag så använde ju ingen i hela världen, alltså som hade en fukttoner, hade ju inget annat märke än den här. Jag vill bara säga att jag luktar så gott på den här armen. Jag sprutade parfym när jag öppnade en annan kalender innan. Jag luktar så gott. Okej, okay. Så otrolig fukttoner. Alltså verkligen, ingen kommer att bli besviken skulle jag säga. 13. I 13 så har vi, oh my goodness, vi har fått det från Elixir Cosmeceuticals som är återigen lyx deluxe och verkligen vet vad de gör. Deras bästa gren är niacinamid och det här är deras face formula med niacinamid 4%. Crazy, så jävla bra. Om ni gillar niacinamid så kommer ni att älska Elixir Cosmeceuticals produkter. I 14 så har vi fått en handkräm ifrån Essence. Jag vet inte om man säger, lär mig aldrig det, om det är esse eller s. Men det är i alla fall en handkräm och den här är, vilken doft. Skiter ni i sig, men jag ska testa. Åh! Åh jävlar! Alltså jag älskar handkrämer. Är det någonting som sagt som jag alltid sparar från kalendrar? Åh fy fan vad den här luktar gott! Den här luktar citrus på det sättet som citrongräs luktar citrus, fast det är inte citrongräs tror jag. Ja, kanske i kombination med någonting annat. Och lite örtigt, men inte, ni vet, sådär ont i huvudet som typ lavendel eller kamomill och så. Luktar jättegott. Nej, men jag sparar verkligen mycket handkrämer och mycket parfymer. För det är ju liksom, handkrämer går åt så att säga. Jättetrevligt. Den där är ju obviously en keep. Sjönk in väldigt fint också. Okej. Okay. Vi fortsätter. Vi har två stycken produkter från Dr. Dennis Gross. Och vi har ju såklart de berömda peelpadsen. Och sen har vi deras Fill och Repair Serum ifrån Dermifusions. Här har vi också, alltså, hudoteket är ju verkligen, jag vill inte säga ordet riktig hudvård, för att vad är riktig hudvård? Om du använder handtvål och tvättar ansiktet med den och sen smörjer på en kroppskräm, Nivea Soft liksom, puff, så är det fortfarande hudvård. Men det här är verkligen, märkena på hudoteket är verkligen för hudvårdsnörden. Och det här är två jättetrevliga produkter från lite grossis. Från Davines. De här, hörni, ni vet att jag älskar Davines. Och de här, det här är alltså hårmasker. Vi har fått Let It Go Circle. Och det här är en skalp och hårmask. Så den här ska hela vägen ner i hårbotten. Jättetrevlig. Och de här är också återförslut. Alltså det behöver inte, jag brukar, för mig brukar det räcka ungefär till 3 användningar. Köper de här hela tiden. De är helt sinnessjukt bra. Jag har faktiskt bara testat den här med skalpvarianten några gånger. Men, alltså några förpackningar, men de är riktigt härliga. Och ja, de här från Davines är tvärbra verkligen. Vi fortsätter till lucka nummer 17, jag älskar att jag slipper leta. I lucka nummer 17 så har vi från Bioline, deras Terra Fusion Face Mist. Och jag älskar Bioline också.
Alltså verkligen helt otroligt. Och det här är då från Terra Fusion-serien, som är lite mer typ så anti-aging-serien. Det är deras mist i den. Och jag älskar väl en bra liten mist till handväskan, eller? 17, det var för fan den jag öppnade. Stoppa tillbaka dig åt rätt håll du. I lucka nummer 18 så har vi snikat in lite Dr. Babour. Ifrån Dr. Babour så har vi fått deras Stress Defense Mushroom Cream. Ett tag så fick vi fan ingenting annat i adventskalendrarna än Dr. Babour-produkter. Men de är ju jävligt bra, och det här är då den här gröna serien som ni säkert har sett på många ställen. Jättekul, och som sagt, det här är ju verkligen något för, ni vet, finliran när det kommer till hudvård. Ska vi fortsätta på lucka nummer 19? I lucka nummer 19 så har vi fått en mascara, en travel size, ifrån Sisley, som är ett, ni vet, så här lyxigt franskt märke. Och det här är deras fortifying mascara. Thickening. Sisley. Very nice. 20, där har vi Dermalogica. Jag satt precis och funderade på det. Bara, gud, ska de inte ha någon Dermalogica i den här? Det vi har fått från Dermalogica är deras Daily Glycolic Cleanser. Och det här är återigen en trevlig rengöring, men för mig är den lite hård för att använda regelbundet, eftersom jag är torr och så. Väldigt populär, den är väldigt så här utjämnande hudtonen och jobbar med att man ska få en klar hudton. So that's popular. 21, där har vi fått Beauty Pacific, deras Instant Hydrating Mask. Den här storleken är den bästa storleken, jag vill bara säga det. För att den största, alltså originalstorleken, är så jävla stor. Den här ska jag behålla så jag kan lägga i mitt resekit. För det här är alltså Beauty Pacifics återfuktande mask, och det är en utav masken, eller marknadens bästa fuktmasker, för den ger så mycket till huden. Den enda saken med den här som jag tycker är värt att säga är att den luktar så jävla illa. Alltså en del säger att det har blivit bättre, jag har inte haft den på ett tag, men jag känner ju stinket bara genom plomberingen. Och helt otrolig fuktmask. Den här storleken kommer också räcka. Hur många milliliter är det? 20 mil. Kommer räcka pisslänge, för man behöver så lite. Sjukt trevlig produkt. Den hamnar rakt i mitt resekit. 22, vi är på de tre sista. I 22 så har vi från Miso Aesthetic. Jag tror att det är så man säger. Och det här är en fullstorlek. Vi brukar inte få det så mycket i hudotekets kalender, det är liksom inte deras koncept. Det här är Miso Aesthetics Moisturizing Cream, för att hjälpa till när huden är sliten eller om man har mycket rodnad och så i huden. Och Miso Aesthetic är väl mest kända för sitt spray solskydd tror jag, eller i alla fall i mina ögon. Jättetrevligt, det här blir ju perfekt till vintern också. Jättelyxigt och jättedyrt märke vill jag bara säga. Så det här är ju en jätterolig produkt. Lucka nummer 23. Näst sista har vi från Nanic, deras lipbalm, och det här är också en fullstorlek. Nanic, jag känner inte igen märket faktiskt, men det är ett läppbalsam som inte doftar något. Älskar att få ett bra läppbalsam, men vill inte ha det liksom. Be till gudarna. Jag hoppas att det är någonting bra i lucka 24 nu, annars hade jag önskat att de la fullstorleken i den sista luckan. Men vi får väl se. Det här är ju verkligen en travel size kalender för att du ska få testa lyxig hudvård liksom. Så jag förväntar mig inte heller, det är ju så. När man har öppnat en del kalender ett tag så har man ju liksom, förväntningarna ligger ju på olika nivåer liksom. Nu kör vi, lucka nummer 24. Oj! Oj vad lyxigt! Hudoteket, det här är den bästa kalendern hittills. Det här är Versos Super Eye Serum, det är 30-nål-serum till ögonen. Och det här är fullstorleken, det är 15 mil, men det är deras fullstorlek. Och det är så roligt att de har lurat in några fullstorlekar i slutet, för jag tror inte de brukar ha några. Tekniskt sett så har vi fler fullstorlekar, tekniskt sett är det här också, det är sheetmasken kan jag också klassa som det och så. Men det som jag är mest nöjd, alltså det här är en så rolig mix för hudnörden. Om du är en person som vill ha en fullspäckad hudvårdskalender, eller du har någon i din närheten, då är det här kalendern to go tror jag. Alltså masken, Medicate, vitamin C-serumet, den här, alltså inte för att vara sån, men fullstorleken i den här kostar typ lika mycket som hela kalendern, och vi har fått 15 mil. Jätterolig fullstorlek, jätterolig fullstorlek, så mycket roliga travel sizes. Det här är verkligen, tycker jag, the essence of the advent calendars. Alltså jag vet att vi är väldigt mycket fokus på att saker ska vara så fullstorlek och så, men en vältänkt, vacker adventskalender behöver inte alltid vara det. Här har du något i alla stegen. Översätt läppbalsamet också i fullstorlek ju. Jättefin adventskalender. Har du någon i din närhet eller du själv är riktig hudvårdsnörd, då tycker jag att den här är för den personen. Superfin adventskalender. Jag är så glad att kunna tävla ut en av de här till er, för det är en
chefskiss adventskalender. Jag vill jättegärna höra alla era tankar nere i kommentarsfältet som alltid. Glöm inte bort att tävla om ditt eget exemplar här nere i videon, nej i beskrivningen, nej i kommentarsfältet. Allt står i beskrivningen, det var det jag ville säga. Tack för att du kikade då, så syns vi igen i min nästa video.